Svaret är ja. Då övergår vi till miljö- och jordbruksutskottets betänkande 17, Riksrevisionens rapport om landsbygdsprogrammet 2014-2020. Och ordet går först för anförande till Johan Widegren, Moderaterna. John Widegren, Moderaterna. Jag är lite trött. Tack, fru talman. Och jag har fått heta Johan väldigt mycket sedan jag kom upp hit till riksdagen. Jag vet inte varför. John som är ett så fantastiskt vackert namn också. Fru talman, idag debatterar vi miljö- och jordbruksutskottets betänkande nummer 17. Det baseras på Riksrevisionens rapport om landsbygdsprogrammet 2014-2020 och också ett antal motioner från hösten som gick om diverse jordbruksfrågor. Jag tänkte först rikta mig mot Riksrevisionens rapport om landsbygdsprogrammet, där vi är positiva till att regeringen tar till sig kritiken som har kommit fram och försöker göra en översyn om vad som ska ske in i nästa programperiod för landsbygdsprogrammet, där man ska titta på vilka behov behövs eller finns på landsbygden. Mycket bra. Det handlar om att vi ska minska krånglet och titta mer resultatstyrda former i det kommande programmet. Vi ska komma ihåg att det programmet som vi lämnar bakom oss nu har varit väldigt tungt och svårstyrt och svårkontrollerat och egentligen lett till mycket krångel. Och jag vet att vi sa innan vi gick in i det här programmet att det inte skulle vara så, och vi säger att det ska inte vara det när vi går in i nästa programperiod nu heller, utan att nu är det dags att markera att det verkligen blir så. Så vi kan minska regelkrångel och onödig byråkrati för svenska jordbruket. Fru talman, den här programperioden har också innefattat andra tråkiga saker. Och det är att EU-stöden har dröjt oerhört länge för många lantbrukare att få ut. EU-stöden för 2015, 2016, 2017, 2018 väntar fortfarande vissa lantbrukare på. Det här är alltså EU-stöd som lantbrukaren har rätt till, som han har gjort korrekta ansökningar och fyllt i helt enligt SAMS regler. Sedan har lantbrukaren många gånger, för det här är pengar väldigt många gånger som har handlat om miljöstöd för naturbetesmarker. Och man kan säga att det är ju i princip en tjänst till samhället som lantbrukaren gör när han hanterar dessa betesmarker och lever upp till åtagandeplaner och skötselplaner för att bevara den biologiska mångfalden. Och det kostar ganska mycket pengar många gånger för lantbrukarna att sköta dessa betesmarker. Och får man då inte ut sina stödpengar, då blir det ju en ganska dålig trend för det här. Och trenden blir ju ännu sämre när inte lantbrukaren får ut sina betespengar och kan sköta den här betesmarken. Och sen får han en kontroll av länsstyrelsen som då konstaterar att betesmarken inte är skött. Och lantbrukaren kanske inte har haft råd att sköta betesmarken. För det är klart att när pengar inte har kommit på 1, 2, 3 och 4 år, då börjar det snart bli stora summor som fattas för en bransch som är ganska hårt ansatt av lönsamhetsbekymmer. Och förra årets torka gjorde ju inte det bättre, såklart. Vi pratar väldigt ofta om att vi ska höja konkurrensstatusen för svensk lantbruk, och det är jättebra. Men i min värld så har vi pratat om det här i både 15 och 20 år nu, utan att det blir bättre. Det är snarare så att lönsamheten för det svenska lantbruket blir sämre och sämre. Och man blir mer och mer sårbar. Vi såg förra sommaren väldigt tydligt under torkan som var att det finns inga reserver. Det finns ingen backup. Det finns ingen plan B för lantbruket, därför att man är så hårt ansatt utav en pressad ekonomi. Så nu tycker jag att det är dags, när vi säger att vi ska öka konkurrenskraften för svensk lantbruk, att vi också gör det. Men då tror jag, mina vänner här i kammaren, att det kommer att handla om att ta lite jobbiga beslut också. Saker som vi har vuxit fast i, och vi kanske måste ändra vissa kostnader och utgifter, och vi måste ändra vissa regler som vi tror egentligen är bra, men som precis tvärtom hämmar svenskt jordbruk och försvårar för svenskt jordbruk. Vi har ju tagit en livsmedelsstrategi.
Där vi säger att vi ska öka produktionen och vi ska göra det mer attraktivt med svensk livsmedelsstrategi. Ja, jättebra. Och då måste vi också få med verktygen, de politiska verktygen i det. Så att vi kan öka livsmedelsproduktionen i Sverige. Därför är det oerhört viktigt att vi... Det har gått 2 år nu, fru talman, sedan vi tog beslutet om livsmedelsstrategin. Och jag tror att många av lantbrukarna har fortfarande inte märkt någon som helst skillnad. Och nu till sommaren så kommer det en ny handlingsplan på livsmedelsstrategin. Men för gemene lantbrukare så tror jag inte att det är det som räcker. Vi behöver ju göra saker som lantbrukarna känner att de får en framtidstro och känner att nu kan jag investera för 25-30 år. För det är ungefär den avskrivningstiden som är på en ny mjölkladugård. Till skillnad mot ett företag som väljer att expandera här inne i Stockholm. Det kanske är avskrivningstider på 2 eller 3 år på sina företag. Så nu är det dags att vi ger lantbrukarna den här möjligheten. För att lantbrukarna förtjänar det. Det är en hårt arbetande yrkeskår. Men det är dessutom så att de är kanske den viktigaste delen för Sverige när det gäller omställningen till ett miljö- och klimatsmart samhälle. Och när vi inte ger lönsamhet i det svenska lantbruket då, ja vad händer? Ja, vi pressar produktionen ut till länder där produktionen är ganska tvivelaktig. Vi kanske pressar ut produktionen till länder där man har en djurproduktion som inte ens har en djurskyddslag. Medan vi i Sverige här är ganska hårt tyngda under hårda miljö- och djurskyddslagar som... Faktiskt svenska bönder är väldigt stolta att producera under. Men då behöver vi ju ge dem andra morötter som ökar deras lönsamhet. Våra hag- och betesmarker i Sverige är ju någonting som hyser oerhört mycket arter. Det är de markerna i Sverige som hyser mest rödlistade arter. Och de här markerna kan bara skötas av betande mular. Det är det enda sättet att hantera de här betesmarkerna. Det är betande mular. Därför blir jag lite fundersam ibland. Jag tänkte på det igår under partiledardebatten så sa Miljöpartiets språkrör att han var så glad att köttproduktionen går ner och att köttkonsumtionen går ner och den konsumtionen av vegetabiliska livsmedel går upp. Ja, det är klart att det är bra. För det är ju bättre än att vi importerar tvivelaktigt kött ifrån delar av världen som vi pratade om innan. Kan vara väldigt tvivelaktigt. Men jag tycker man måste problematisera lite kring det. Därför att när vi väljer ett svenskt nötkött som har betat svenska naturbetesmarker. Som kanske har en klimatbelastning som är både 50, 60 och 65% lägre än ett till exempel importerat nötkött. Då är ju det fantastiskt viktigt. Det är ju viktigt både för svenska jobben och svenska biologiska mångfalden. Och för de svenska hagmarkerna. Så man måste problematisera lite kring det här och inte ensidigt se vad som är bra eller dåligt. Man kan ju också se det problemet att vegetabiliska livsmedel ganska många gånger är importerade och odlade med högt behov av konstbevattning. Och vatten bör ju vara en ganska ändlig resurs i samhället, särskilt för lantbruket. Så att jag tycker man måste se helheten i det här och inte ensidigt säga att kött är dåligt och vegetabilier är bra. Därför man måste kunna se lite längre än vad armen räcker framåt så. Slakterier, småskaliga slakterier och mobila slakterier. Vi nåddes ju av en väldigt tråkig nyhet här för ett par veckor sedan om att det enda mobila slakteriet i Sverige, Hälsingestintan, hade gått i konkurs. Hälsingestintan bröt ny mark, väldigt mycket ny mark, där man minimerade djurtransporter och slaktade ut hos bonden på gården. Och det här höll inte. Nu gick man i konkurs, pengarna tog slut. Men det var ju faktiskt en väldigt bra idé och det var en bra tanke och det var någonting som låg rätt i tiden. Och därför behöver vi i politiken då se till att det blir enklare för de som vill ha småskaliga slakterier eller kanske nya mobila slakterier och ändå ge dem chansen. För att jag möter ganska många gånger människor som har de här mindre slakterierna och även det mobila slakteriet som säger att det är så krångligt, det är överbyråkratiskt för oss. Och vi blir kopplade, jämförda med slakterier som slaktar 10 000 djur i veckan och det här kanske är slakterier som slaktar ett par tusen djur om året. Men de har samma krav och samma krångel och ett väldigt stort behov av administrativ resurs. Och det har inte de här mindre företagen. Så att det är dags att vi ser över det, absolut. Fru talman, det är många saker som är bra i det här. Vi har många bra reservationer såklart från Moderaterna. Men för enkelhetens skull så väljer jag att yrka på bara reservation nummer 15. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna.
Tack fru talman. Grundtanken i de nya EU-gemensamma reglerna för jordbruksstöd är att de ska bli mer målstyrda och mindre detaljstyrda. Samt medlemsstaterna ska få ett större utrymme inom ramarna. Och det är bra. Det är i linje med vad Sverigedemokraterna vill och driver. Visst är det viktigt att som opposition peka på det som inte fungerar och det som man anser att regeringen gör fel. Men jag tycker också att det är ett lika viktigt budskap till folket att inom reglerna för jordbruksstöd gör regeringen huvudsakligen ett gott arbete för att förhandla för Sveriges fromma. Regeringen lyssnar väl på våra inspel och det finns faktiskt mycket där alla partier tycker lika. Där det som förenar oss är att vi ställer upp för Sverige och för svenska värden. Det är det jag tror och hoppas att vi ställer upp på allihopa är mer målstyrning och mer manöverutrymme för medlemsstaterna, marknadsorientering och förenkling, högre krav på djurskydd och miljöinsatser. Svenska lantbrukare är nämligen föregångare och resten av EU bör följa efter. Svenska lantbrukare ska inte få konkurrensnackdelar. En viss omfördelning från direktstödet till riktade stöd tycker vi alla är en god idé, tror jag. Skälet är att riktade stöd får större miljönytta per krona. Sverigedemokraterna noterar också att om en allt för stor del av stödet utbetalas som direkt stöd så gör det att markpriser ökar relativt sett och man får en inlåsningseffekt. För om man inte behöver producera jordbruksprodukter för att få stöd innebär det att många marker endast brukas extensivt. När aktiva lantbrukare behöver mer mark och den inte säljs eller arrenderas ut så av passiva markägare så uppstår den här inlåsningseffekten. Därigenom kan ett något minskat direktstöd gynna aktiva lantbrukare. Nästan alla partier är överens om att budgeten till EU ska minska. Det betyder med nödvändighet att inte heller jordbruksbudgeten kan vara konstant. Större nedskärningar bör dock göras på andra ställen. Vi Sverigedemokrater vill inte att lantbrukarna ska få en försämrad situation. Lösningen ligger dels i nationell medfinansiering och dels i att andra åtgärder för ökad lönsamhet. Och det är väl här någonstans, i synen på villkoren för lantbruket, som skillnaderna börjar skönjas mellan partierna. Vi vill ha en kraftig dieselskattesänkning. Vi vill ha sänkning av arbetsgivaravgiften. Vi vill ha betesättning för mjölkkor med mera. Sådant som jag brukar tjata om. Ja, och jag tjatar om att det är viktigt med att lantbrukets lönsamhet ökar. Jag hävdar att det är ödesfrågan för svensk lantbruk och i förlängningen för svensk landsbygd. Låg lönsamhet gör att så mycket mer blir omöjligt. Och hög lönsamhet öppnar möjligheter för ekonomi, för landsbygd och för miljö. Vi Sverigedemokrater förordar starkare än de andra att reglerna ska anpassas till svenska förhållanden. Det är viktigt. Vi vet ju hur tokigt det blev förra gången när definitionen av betesmark beskrev närmast en sydeuropeisk eller centraleuropeisk betesmark. Det handlar mycket om flexibilitet och indikatorer. För målstyrningen och den större friheten för medlemsstaterna bygger i det aktuella regelförslaget på att EU-kommissionen gör en uppföljning av hur det går för medlemsstaterna med hjälp av vissa indikatorer. De indikatorerna gör att frihetsgraden inskränks. Vi är tre partier som vill möjliggöra målstyrning mer än de andra, som jag har uppfattat det. Det är Sverigedemokraterna, Kristdemokraterna och Moderaterna. Vi går emellertid längst. Vi har sedan tidigare påpekat att indikatorerna som kommissionen föreslår inte mäter effekter utan snarare åtgärdernas storlek. Hur mycket pengar man lägger och hur många aktörer som tar emot pengarna. Riksrevisionen håller med och lägger till att det gäller även för delar av den nationella uppföljningen. Om man istället använder indikatorer som verkligen mäter resultat och effekt, då skulle uppföljningen av resultat och effekt förbättras och bidra positivt till det analysarbete som görs vid Jordbruksverket. Samtidigt ska det erkännas att förvisso kan det ofta vara svårare att samla mätvärden för indikatorer som ligger närmare effekt och resultat. Och det riskerar att leda till mer administration om de inte väljs med omsorg och med hänsyn till förhållanden i Sverige. Indikatorer väljs alltså bäst i samråd med näring, myndigheter och annan expertis i Sverige.
För att möjliggöra det anser Sverigedemokraterna att regeringen vid förhandlingarna i Bryssel ska verka för flexibla skrivningar för viktiga indikatorer så att det skapas ett nationellt utrymme för att ta fram dem. Indikatorerna kommer nämligen att vara avgörande för de frihetsgrader som Sverige får. Vi agerar alltså som vi lovade i EU-valrörelsen och tidigare på ett sätt som ger mer makt tillbaka till Sverige. Och det finns mycket annat viktigt att ta upp där det finns olika mycket samförstånd i riksdagen. Till exempel föreslår vi, likt Riksrevisionen, att regeringen ska överväga om det går att förenkla administrationen och öka måluppfyllelsen i landsbygdsprogrammets nästa programperiod genom att kombinera insatsområden i gemensamma budgetar. Det är för plottrigt idag. Vi anser också att regeringen bör tillsätta en snabbutredning av de nationella behoven av landsbygdsutveckling i ljuset av den sårbarhet som blev tydlig genom 2018 års torka. Vi anser att lantbrukare som har drabbats av felaktiga avdrag bör ha rätt att återkräva pengarna när uppenbara fel har begåtts av den utbetalande myndigheten. Vi anser att Sverige ska verka för att små avvikelser från grundvillkoren inte ska ge kraftiga sanktioner. Och som tidigare påtalas här så stöder vi också att Sverige behöver ha en politik för att möjliggöra småskaliga slakterier. Med mer. Låt mig uppehålla mig en stund i något som vi kanske är ensamma om. Synen på förhållandet mellan produktionen i Sverige och utlandet när det gäller klimatet. Vi vill öka det svenska lantbrukets konkurrenskraft. En väsentlig del i detta är att minska kostnaderna. Snabbast går det genom att sänka dieselskatten. Men mycket annat måste göras, som jag tidigare sagt. Ökad svensk matproduktion gör skillnad för klimatet på global nivå. Och det gäller tyvärr inte många andra klimatsatsningar i Sverige. Ökad svensk produktion gör skillnad för att svensk jordbruk ger mycket mindre växthusgasutsläpp än konkurrenternas. När importen minskar, minskar andra länders utsläpp och de totala globala utsläppen. Och det är ju det som betyder något. Det gäller även om den ökade produktionen skulle leda till något ökade utsläpp per hektar i Sverige. Dessutom finns det alldeles för lite biodrivmedel i världen, vilket gör att en alltför uppskruvad efterfrågeökning riskerar att resultera i ökade istället för minskade klimatgasutsläpp på global nivå. Påverkas av flera faktorer förstås. Använd biodrivmedlen i transportindustrin först, och när de saknade tekniklösningarna har kommit kan lantbrukarna ställa om. Ökad produktion i Sverige för också med sig som bonus mindre användning av bekämpningsmedel och antibiotika, ett bättre djurskydd samt minskad förlust och biologisk mångfald globalt. Det är en win-win-win-win och så vidare solution. Så släppa sängkanten, annars kommer vi inte ända in i kaklet. Sverige måste också sluta med produktsyndromet. Tillämpa EU-förordningar på ett sätt som ger så goda konkurrensförutsättningar som möjligt för Sverige inom EU-reglernas ramar. Gör upp med en svensk naivitet och inse vad EU är för någonting. Slutligen, i Sverige ska finnas utrymme både för det gamla och för det nya. Bevara svenska värden, djurskydd, biologisk mångfald, landsorter, lantraser och kulturarv inklusive våra unika fäbodar och utveckla ny teknik. Forska, använd modern växtförädling, se nya samband, skaffa de grödor vi behöver. Det finns ingen motsättning om man för en balanserad politik som tar hänsyn till samtliga konsekvenser, till allt som är viktigt och inte bara till vissa värden och som fokuserar på effektivitet och som skyr symbolpolitik. Tack så mycket. Ja, ursäkta, kan jag göra till här? Jag glömde ju yrka. Är det möjligt? Tack. Jag yrkar på reservation 2 och 7. Tack så mycket. Förlåt. Då är det Ulrika Heie, Centerpartiet, för anförande. Fru talman, i Sverige ska alla kunna leva och förverkliga sina drömmar oavsett var i landet man bor. Och grunden för det är att små och medelstora företag får möjligheten att skapa jobb. Att det finns bra vägar och kommunikationer. Att det finns fler bostäder, både i mindre orter, i större städer, i medelstora städer och i byar. Ja, precis överallt. Utvecklingen i hela landet betyder ju inte likformighet. För när makten flyttas närmare de människor det berör så behöver den vara likvärdiga resultat, men inte likadana. Och därför är det så viktigt att det flyttas just på det sättet. För då sker det så mycket spännande utveckling.
Utveckling som behövs för att skapa attraktivitet, skapa kreativitet för en långsiktigt hållbar utveckling i hela landet. Vi vill skapa världens modernaste landsbygd och världens grönaste städer. Och på det sättet så bidrar hela landet hela tiden och det ger alla människor möjlighet att växa. Fru talman, landsbygden det är själen i Centerpartiet. Vi vill ha jobb i hela landet och det är just därför vi arbetar för att bidra till att det skapas fler jobb i både växande företag och i de gröna näringarna. Och en viktig del är det landsbygdsprogram som vi nu har en genomgång av med anledning av Riksrevisionens rapport. Därför att med hjälp av landsbygdsprogrammet så har vi möjlighet att stärka de verksamheter som ger jobb på landsbygden. Som förser oss med svensk mjölk och svensk kött och svenska grönsaker. Men också ger öppna landskap och levande bygder. Landsbygdsprogrammet bidrar ju också till att nå de miljömål som vi har satt upp. När det nuvarande landsbygdsprogrammet förhandlades så var Centerpartiet pådrivande för att säkerställa ett så starkt landsbygdsprogram som möjligt. Och den utvärdering som Riksrevisionen nu har gjort blir därför väldigt viktig att dra lärdomar av inför utformningen av nästa period. Precis som John Widegren tidigare beskrev så har ju intentionerna varit goda hela tiden. Men man har tyvärr inte lyckats nå de mål som man skulle vilja göra. Och det pekar ju också Riksrevisionen på i sin rapport. Att måluppfyllelsen har varit väldigt svår att mäta på olika slag. Och det är ju därför vi på olika sätt vill bidra till att utveckla landsbygdsprogrammet. För att det också ska bidra till måluppfyllelse. Tyvärr är det ju också så att Riksrevisionens övergripande slutsats är att regeringens utformning av landsbygdsprogrammet har bidragit till en programstruktur som försvårar möjligheterna att nå programmets mål. Det är allt annat än bra. Riksrevisionen pekar på att EU har ett omfattande och detaljerat regelverk, men att det faktiskt finns ett nationellt utrymme att också göra någonting av. Och där är det tyvärr så att regeringen valde då att låta ett stort antal åtgärder ingå i programstrukturen. Och man påpekar från Riksrevisionens sida att det har försvårat genomförandet. Det har lett till ökade administrativa kostnader och försenade utbetalningar av stöd. Det är allvarligt när Riksrevisionen pekar på att det finns begränsad information om måluppfyllelsen. För det bidrar ju enligt Riksrevisionen till att möjligheten att justera programmet för att just förbättra det till nästa programperiod, att den minskar. Ja, Riksrevisionen pekar på ett antal brister vad gäller handläggning av stödåtgärder där bland annat långa handläggningstider och lång väntan på stöd för de sökande lyfts fram. Och det här har skapat en misstro bland företagare och landsbygdsbor där många uttrycker att vi har tappat tilltron till systemet. Centerpartiet anser att ett återställt förtroende för systemet med bland annat kortare handläggningstider, minskat krångel och snabbare utbetalningar bör vara högsta prioritet i kommande landsbygdsprogram. Fru talman, under förra året, 2018, så började arbetet med att ta fram en strategisk plan. Kanske inte så konstigt eftersom programperioden närmar sig sitt slut. Kanske inte så konstigt eftersom man förmodligen visste också en del av den kritik som Riksrevisionen skulle rikta mot programmets utformning. Vi vet inte när den ska vara klar för det pågår ju förhandlingar. Men jag hoppas verkligen att idag finns den typ av underlag som Riksrevisionen efterlyser för att nå en betydligt större måluppfyllelse och ha möjlighet att följa upp den under kommande programperiod. Och jag hoppas verkligen att företrädarna Malin Larsson från Socialdemokraterna och Maria Gardfjell från Miljöpartiet från de två regeringspartierna kommer kunna bringa lite mer klarhet i hur regeringspartierna kommer att gå vidare. Inte minst för alla er som lyssnar på den här debatten just nu. Eftersom ni har ett stort intresse för en landsbygdsutveckling som sker i hela Sverige. Och som vi är beroende av att den kommer fortsätta utvecklas. Riksrevisionen konstaterar också att det regionala inflytandet har brustit. Och Centerpartiet delar den bilden. Som decentralistiskt parti ser vi att så mycket makt som möjligt bör ligga lokalt och regionalt. Och vi drev den frågan väldigt hårt i regionförhandlingarna 2016 om att fler statliga funktioner skulle decentraliseras och ge ökat ansvar till de folkvalda regionala parlament som ansvarar för arbetet med regional utveckling och tillväxt.
Och Centerpartiet vill därför att regeringen i framarbetandet av kommande landsbygdsprogram ser över vilka delar av landsbygdsprogrammet som kan läggas över på regionerna. Det kanske också regeringens företrädare idag kan ge en del svar på. Fru talman, i januariavtalet har Centerpartiet varit drivande för att hela Sverige ska utvecklas, och det gäller inte minst det område som vi idag debatterar. Sveriges ryggrad, nämligen landsbygden, bidrar med så mycket, ja nästan allt, som vi alla behöver för att leva. Därför skulle jag också i det här sammanhanget vilja lyfta behovet av att beslutet om livsmedelsstrategin för Sverige, som bland annat handlar om ökad produktion, stärkt lönsamhet och konkurrenskraft, att den också får bli mera verklighet. Det har gått drygt 2 år sedan beslutet, och många lantbrukare känner idag att strategin inte har lett till de politiska beslut som man hade förväntat sig och som också skulle göra skillnad på gårdsnivå. Därför är det nu så otroligt viktigt att svensk politik går från ord till handling när det gäller just livsmedelsstrategin. Och i det januariavtal som jag nämnde så har Centerpartiet tillsammans med Liberalerna, Socialdemokraterna och Miljöpartiet drivit på för åtgärder för stärkt konkurrenskraft och lönsamhet för svenska lantbrukare. Det utmanade i en överenskommelse om ett kraftfullt bondepaket där genomförandet är under förhandling. Och det här är så viktigt. Vi har fantastiska möjligheter för det svenska jordbruket, för det svenska skogsbruket, för hela de gröna näringarna i vårt land. Inte bara för att förse Sverige med livsmedel och bioråvara, utan faktiskt vara en aktör internationellt. Befolkningen i världen växer, åkerarealen minskar. Vi har ett ansvar för att se till att vårt rena jordbruk blir så lönsamt och konkurrenskraftigt som det bara kan bli med en bra politik. Och inte minst gäller detta djurskyddet och folkhälsan och vikten av att använda så lite antibiotika som möjligt. Fru talman, jag vill yrka bifall till reservation nummer 5. Den handlar om det jag redan beskrivit, om vikten av att fatta beslut ute i våra regioner, nära våra olika landsbygder, som är absolut den avgörande delen av vårt land för våra möjligheter att väta oss mätta, att ge energi med nya spännande material och så vidare, och att skapa tillväxt i alla de företag i de gröna näringarna där jord och skog är själva grundstommen. I Centerpartiet Sverige behöver hela landet bidra, och det utgör ingen konflikt mellan stadsbygd och landsbygd. En närodlad politik där beslut fattas så nära människor som möjligt, det möjliggör en utveckling för likvärdiga möjligheter i hela vårt land. Där man kan lösa samma utmaning på olika sätt utifrån förutsättningarna, för hela landet ska leva. Tack för ordet. Tack så mycket, och nu går ordet till anförande till Magnus Oscarsson, Kristdemokraterna. Fru talman, jag står bakom reservationerna, men för tids vinnings skull så yrkar jag på reservation nummer 12. I kväll så talar vi om Riksrevisionens rapport om landsbygdsprogrammet. Vi har denna kammare klubbat målet för livsmedelsstrategin. Vi har pratat om det förut, och jag tänker prata lite om det också. Jag brukar också tala om det här, så man kanske tycker att man tjatar om detta, men jag tycker det är så viktigt att få tala om livsmedelsstrategin. För målet är viktigt, och många jordbrukare upplevde att den samlade jordbrukspolitiken under många år faktiskt var att avveckla svensk jordbruk. Nu har vi gemensamma mål att utveckla och stärka jordbruket. Och det är faktiskt något nytt, och jag tror att det upplevs väldigt positivt. Vi talar om att öka lönsamheten, stärka konkurrenskraften och att också svensk självförsörjning av livsmedel ska öka. Tyvärr, fru talman, så möter jag många bönder som säger att du märker ju inte av det ni pratar om, målen, utan det bara blir massa fina och vackra ord och ingen verkstad. Här önskar jag att regeringen tar till sig och att faktiskt kritiken börjar gå in liksom in i huvudet, för att man, alltså man börjar agera. Jag önskar verkligen det, för det är så många med mig som verkligen vill att det ska börja vända nu för svensk jordbruk. En fråga som varit en av de mest
kritiserade under åren är en kraftig försenad utbetalning av EU-ersättningarna. Jag började här 2014 och jag kan säga det att det nästan direkt ringde bönder till mig och sa: Magnus, det här är ju inte, hur kan det fungera? Jag får inte ersättningen i tid. Och det är faktiskt många svenska bönder som är drabbade. Och för en del handlar det om så mycket pengar som en halv årsinkomst som inte betalas ut. Och vad är problemet? Jo, det är dator som inte fungerar. Det är naturligtvis inte hållbart, utan här måste regeringen vidta åtgärder för att säkerställa så jordbrukarnas likviditeter och kreditvärdigheter inte försämras. Det är inte rimligt att jordbruksföretagare drabbas i den utsträckning som de facto gjort. Här menar vi kristdemokrater att statens skyldigheter gentemot enskilda näringsidkare ska ges högre prioritet än i händelse av administrativa problem. Fru talman, Riksrevisionen konstaterar att regelverket för närvarande landsbygdsprogram varit mer komplicerat än nödvändigt. Här måste regeringen se till att regelverket blir enklare, så enkelt som möjligt för kommande program. Och här vet jag också att det var ju så att säga förra regeringen då som gjorde detta, men och likväl det är viktigt att man tar till sig när det kommer saker från Riksrevisionen. Regelverket är enormt inom jordbruket. Om en bonde har mjölkproduktion och dessutom spannmål på gården, så talar vi om ungefär 900 regler. Och jag kan inte bli och berätta om den här bonden jag träffade i Nässjö, för det säger så mycket tycker jag om hur läget är. Han sa till mig på en bondefrukost: Magnus, varje morgon när jag vaknar så tänker jag, vilken regel kommer jag bryta mot idag? Alltså, är ni med? Det är ju förfärligt att man ska känna så. Men det är så mycket regler. Det är så mycket fel man kan göra. Så det här duger inte. Här måste det bli en förändring. Och vi kristdemokrater vill ju att det ska tillsätta en utredning för att underlätta och förenkla regelbördan. För när ska bonden hinna vara med bonde? Ja, det tycker jag det borde vi fundera på. Fru talman, jag hade hoppats på att få en bred uppslutning på att miljöbalken skulle ändra sina ord om att jordbruket är en miljöfarlig verksamhet. Jag vet att det är nästa, vi ska prata om det här nästa gång, men jag tycker ändå vi får med det här. För mig är det helt befängt att farligt hänger ihop med livsmedelsproduktion. Att det är miljöpåverkande, ja, det kan så vara, men farligt. Och här, här ser vi en skillnad också på olika länder när det handlar om livsmedelsproduktion. I Finland handlar det om en självförsörjning ska vara över 80%. I Danmark då är det en jätteviktig exportvara. Det är business. Och här hemma i Sverige är livsmedelsproduktion en miljöfarlig verksamhet. Det tycker jag säger allt. Och faktum är att jag diskuterade det här, det är en liten fråga till landsbygdsministern, och jag märkte på henne att hon tyckte att det också var märkligt. Så jag hoppas att det kan bli en förändring. För så länge regeringen och dess stödpartier inte vill ändra i miljöbalken, så är det verkligen bara tomma ord. Tack så mycket. Tack så mycket. Och nästa anförande går till Malin Larsson, Socialdemokraterna. Här var det högt. Så, tack fru talman. Och jag vill också börja med att yrka bifall till utskottets betänkande i sin helhet. Två tredjedelar av landets kommuner är glesbygds- eller landsbygdskommuner. Tillsammans så utgör de en enorm yta. Och det är också många medborgare som bor på den svenska landsbygden. Och det gör också att frågorna om landsbygden inte bara berör en minister i regeringen eller ett utskott här i riksdagen eller bara en nämnd ute i kommunerna och regionerna. Landsbygden är avgörande för hela landet och den berör oss alla.
Det finns inte heller bara en landsbygd i Sverige. Och många av oss som debatterar här idag är själva landsbygdsbor som representerar olika delar av landet och även av landsbygden. Våra svenska landsbygder skiljer sig från norr till söder, från öst till väst och även från kustland till inland. För oss socialdemokrater är det självklart att människor ska kunna bo och verka i hela Sverige. Och i ett starkare samhälle finns resurser och kraft för en aktiv landsbygdspolitik som nyttjar hela Sveriges potential. Det skapar ett tryggare Sverige som också håller ihop. Men den servettskiss till budget som M och KD med ivrigt stöd av SD röstade igenom i december var förödande även för landsbygden. Borta var merparten av ett reformutrymme på nästan 20 miljarder. Och istället för kraftfulla investeringar i ett Sverige som håller ihop fick vi ett sjätte jobbskatteavdrag. Fru talman, i maj följde jag med vår landsbygdsminister Jenny Nilsson runt om i Västernorrland när hon besökte oss på sin Sverigeresa. Vi besökte flera viktiga verksamheter och träffade många landsbygdsbor i landsbygdskommunerna Ånge och Sollefteå. De var stolta över sin hembygd, men vi möttes också av en vrede över att avstånden mellan oss människor växer. Och också en upplevelse av att samhället inte alltid klarar av att leverera. Det kan vi också se och höra i de uppror som nu gör landsbygdens röster hörda. Men samtidigt så ser vi också ett trendbrott, både i debatten men också i politiken. Förra S-ledda regeringen började vända denna skuta. De tillsatte landsbygdskommittén som jobbar fram 75 förslag för hur hela Sverige ska växa. Med bland annat satsningar i stödområde A, utbyggnad av bredband. Och förra regeringen arbetade också fram en bred förankrad livsmedelsstrategi. Men vi måste fortsätta lyssna till dessa engagerade medborgare och visa dem att vi menar allvar med våra satsningar och att landsbygden med sina medborgare och naturresurser är viktig för hela landets utveckling. En levande landsbygd är en prioriterad fråga för oss socialdemokrater. Och i januariavtalet så lyfter vi socialdemokrater tillsammans med Centern, Miljöpartiet och Liberalerna fram landsbygden i flera punkter och framförallt under avsnittet som handlar om att hela landet ska växa. Våran politik ska komma hela landet till del och därför kommer vi att bygga och rusta vägar, järnvägar, bygga bostäder och införa ett avståndsbaserat och färdmedelsoberoende resavdrag. Vi vill också bygga ut den digitala infrastrukturen, öppna fler servicekontor och inte lokalisera några nya myndigheter i Stockholm under mandatperioden. För att skapa bättre förutsättningar för bostäder i bra lägen och för näringsverksamhet på landsbygden ska det vara betydligt enklare att bygga i strandnära i landsbygdsområden. Det finns faktiskt kommuner i vårt land som har fler sjöar än invånare. Och det är självklart att de ska få använda dessa fantastiska sjölägen för att bygga, men också för att kunna locka fler besökare och nya invånare. En viktig del i landsbygdsutvecklingen är också landsbygdsprogrammet, som består av stöd och ersättningar för att utveckla landsbygden, där miljö, hållbar utveckling och innovation är prioriterat. Precis som andra innan mig har nämnt har Riksrevisionen nu granskat programmet och lämnat sina iakttagelser och rekommendationer för hur målen ska nås. Och jag tror att vi alla instämmer i Riksrevisionens iakttagelse att den här komplexa programstrukturen med så många olika åtgärder och insatsområden och även den omfattande resultatrapporteringen har gjort att handläggningen har tagit alldeles för lång tid och varit alldeles för resurskrävande och måste bli bättre. Fru talman! Det är mycket viktigt att en diskussion om hur hela Sverige ska växa inte stannar vid frågor som gäller här och nu. Utvecklingen runt omkring oss för med sig nya förutsättningar för boende och företag på landsbygden. Vi ser nu en stark utveckling mot en biobaserad samhällsekonomi där biomassa från jordbruk, hav och skog bidrar till nya innovativa produkter och jobb. Den här utvecklingen pågår i Sverige och kan dessutom bidra till att knyta samman landsbygder, tätorter och städer. Vi ser också hur ett allt mer digitaliserat samhälle växer fram. Det skapar nya förutsättningar
som vi bara har sett början av än. Ett ytterligare exempel är klimatförändringar och befolkningstillväxten i världen. Hur påverkar dessa förändringar livsmedelsproduktionen och efterfrågan globalt? Och vad kommer det att betyda för Sverige? Vi behöver rikta blicken mot framtidens landsbygder. Fru talman, framtidens landsbygder tillhör våra unga. Och jag ser att det finns mycket som gror ute på landsbygden när jag är ute och hälsar på företagare, föreningar och skolor. Då möter jag också så otroligt mycket positivt och många unga som nu satsar på landsbygden. Jag har tidigare i denna talarstol berättat om de unga bönderna som satsar i min hembygd. Och i början av den här veckan besökte jag Nordviks naturbruksgymnasium hemma i Västernorrland. Och vet ni vad? Äntligen, efter år av minskat söktryck, så har det nu vänt. De har nu 38 sökande till hösten, jämfört med 10 stycken för 2 år sedan. Dessa elever och deras kamrater som i dagarna tar studenten och sjunger om deras ljusnande framtid, de är våra framtida lantbrukare och djurvårdare. Och många av dem kommer att verka och bo på landsbygden. Och ja, jag tror att ni har en ljusnande framtid. Dessa unga ska kunna förvänta sig att samhället är starkt även på landsbygden. Att sjukvården finns där när den behövs. Att skolan ger alla unga lika goda möjligheter. Och att samhället är tryggt. Bara så kan hela Sverige leva och växa. Vi politiker måste prioritera landsbygden och januariavtalet med alla dess positiva punkter för landsbygden ska genomföras. Vi behöver fler riktade insatser för ökad tillväxt och mer omfördelning för en tryggad välfärd. Vi behöver genomföra en landsbygdssäkrad skattereform för ökad rättvisa som sluter klyftorna i vårt land. För att klara det här behöver vi ett starkt samhälle och en bred förankrad landsbygdspolitik. Vi behöver investeringar snarare än skattesänkningar. Och en aktiv landsbygdspolitik som nyttjar hela Sveriges potential. Det skapar ett tryggare Sverige som håller ihop. Tack. Tack så mycket. Och på anförandet har John Widegren, Moderaterna, begärt replik och Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna och Magnus Oscarsson, Kristdemokraterna. Och vi börjar med John Widegren. Varsågod. Tack, fru talman. Den här servettskissen tjatas om här till eviga. Jag tänker att den var väl en ganska bra budget i alla fall, för att den som regeringen la fram var inte tillräckligt bra för att röstas igenom här i kammaren, tyvärr. Men det var inte det jag tänkte debattera om. Jag vill först berömma Malin Larsson som lyfter en väldigt viktig fråga, och det är kompetensförsörjningen på landsbygden som jag tror blir oerhört viktig. Och därför gläds jag också när jag hör att sökandetrycket för naturbruksgymnasierna går upp igen. För att man hör ju gång på gång lantbruket runt om i Sverige nu säger att vi får inte tag på personal. Och jag tror vi behöver på något sätt hitta mer stimulans också så att vi kan få in våra nya svenskar i de här gröna näringarna. Och så att de också hittar till naturbruksgymnasierna och känner att det är en framtid för dem. Många gånger så är det så att våra nya svenskar ser lantbruket lite som verkligt låg status att arbeta i lantbruk, och den trenden måste vi vända. Och jag tror vi vänder den allra bäst genom att hitta en ökad lönsamhet för jordbruket. Och den här ökade lönsamheten är ju en utav delarna i livsmedelsstrategin, ser jag, så därför vill jag fråga Malin Larsson: hur känner du? Vilka är de enklaste konkreta sakerna? För att vi behöver ju få fram dem nu. För att när den här mandatperioden har gått, då är det 5 år sedan vi röstade igenom livsmedelsstrategin här. Och har vi inte lyckats vända trenden och höja produktionen på 5 år när vi har tagit ett sånt omvälvande beslut ändå som livsmedelsstrategin är? Så vilka saker känner Malin Larsson är de viktigaste nu för att vi verkligen får muskler bakom den här strategin? Tack så mycket. Malin Larsson, Socialdemokraterna. Tack, fru talman, och tack John Widegren för frågorna. Och det var mycket du hann ta upp här, och
Budgeten, ja, där har vi ju helt olika syn. Och ska vi kunna göra satsningar så behöver vi också pengar till det. Och här ser ju vi socialdemokrater helt annat på det här. Vi skulle ha behövt de här pengarna som sjätte jobbskatteavdraget gav till att kunna göra satsningar på landsbygden. Snarare än att öka på den här klyftan mellan pensionärer och löntagare också för den delen, Marte. Men också mellan stad och landsbygd. Det andra också, kompetensförsörjningen, det är ju faktiskt superviktigt och det är ju inom flera områden också. Det är ju inte bara att vi ska få fram jordbrukare utan det är djursjukvårdare och allt det här också. Så att det är ju en otrolig bredd som landsbygden faktiskt är i sig själv också. Så det är jätteviktigt och där när jag var på den här naturbruksgymnasiet hemma i Västernorrland som heter Nordvik då, så berättade han också jätteglädjande om det, att de hade mycket på gång med satsningar på YH-utbildningar och andra vuxenutbildningar också inom området. Och även andra landsbygdsdelar inom trädgård och så vidare. Så att det var otroligt mycket positivt, otroligt glädjande. Så det var jag jätteglad över att vi har fler sökande där. Även om man ser landsbygden och kompetens så är skogen en annan viktig del. Och där besökte jag Skedom, vår skogsbruksskola eller skogsgymnasium då, tillsammans med Jenny Nilsson och hon var där. Och även de ser ju att kompetensen behövs och de skulle också satsa på vuxenutbildning tillsammans med SCA där uppe. Nu har jag få sekunder kvar. Jag skulle ju gå in på ökade lönsamheten, men jag får återkomma till det då i nästa svar. Tack så mycket, John Widegren, Moderaterna. Tack fru talman och tack Malin Larsson för svaret. De som vi hann med i alla fall. Jag tänker så här att Malin Larsson lyfter att det saknas pengar för staten att kunna satsa på landsbygden. Och jag menar att det är precis tvärtom. Det är ju de privata företagen som ska ges möjlighet att satsa på landsbygden. Det är ju så de kan öka produktionen. Jag hoppas jag ska få svar på det på nästa fråga. Därför att det är ju inte genom att vi flyttar ut statlig verksamhet på landsbygden eller använder oss av statliga pengar som bönderna känner att de vill satsa och tro på sin produktion. I min värld är det i alla fall så att en lantbrukare som känner att han ska lägga ner sina närmsta 10-15 år på en stor satsning som han ska göra, då vill han veta att han har långsiktiga spelregler vad det gäller äganderätt. Han vill ha långsiktiga spelregler där han vet att avgifter och skatter inte är för höga. Och han vill ha minskat regelkrångel, minskad byråkrati och att även offentlig sektor runt omkring honom väljer att faktiskt upphandla det som han producerar. Är det Malin Larssons tanke att lantbruket behöver ha sänkta kostnader så att vi hamnar på mer jämlika nivåer med våra europeiska konkurrensländer? Vi ser till exempel Tyskland som i princip har halva Sveriges bränslekostnader till exempel idag, men vi ska konkurrera på samma marknad. Är det en väg framåt att till att börja med sänka bränslekostnader men kanske även sänka kostnaderna för personal? Tack. Tack så mycket. Slutreplik Malin Larsson. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack igen John Widegren för frågorna. Ja, men hade vi inte haft sjätte jobbskatteavdraget hade vi ju haft ännu mer pengar till landsbygden. Och landsbygden består ju inte bara av jordbrukare utan det består ju av allting annat. Och vi ser ju en demografiutveckling också där vi kommer att behöva mycket mer pengar framåt till äldreomsorgen och så vidare. Så där behöver ju landsbygdskommunerna mycket stöd. Sen pratar du ju om det jag inte hann svara på med ökad lönsamhet och så vidare. Och det är ju jätteviktigt. Och en viktig del där det är ju faktiskt att vi svenskar själv ser till att konsumera de här svenska varorna vi har. Och här har ju vi socialdemokrater lagt fram ett förslag på att det ska vara märkning av svenskt kött på restauranger. Eller av kött på restauranger så att man kan tydligt och enkelt som konsument och restaurangbesökare välja svenskt. Det här håller ju inte ni med om, tyvärr. För det är ju ett sätt att underlätta för oss att verkligen välja svensk när vi går ut och äter. För det kan vi ju göra i affärerna idag. Så framförallt är att vi själva efterfrågar det mer och köper svenskt.
Sen så har ju Sverige fantastiska produkter som vi tillverkar ute i vårt jordbruk. Och det har ju ministern också svarat på här tidigare i kammaren, att vi ser ju också en ökad export av våra premiumvaror som det faktiskt handlar om. Skulle också kunna ge en ökad lönsamhet. Så jag tror att det gäller att jobba på flera olika håll. Det finns inte en lösning, och jag tror inte att sänkta skatter är lösningen. Absolut inte. Tack. Tack så mycket, och jag vill bara påminna om att prata genom talmannen. Då går ordet för nästa replik till Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna. Tack, fru talman, och tack Malin Larsson för anförandet. Jag lyssnade och hörde att Malin Larsson talade om att Socialdemokraterna och regeringen då har vänt skutan för landsbygden. Och då undrar jag bara om det betyder att regeringen inte kommer att höja uppräkningen av drivmedelsskatten efter årsskiftet. Jag har redan frågat ministern Baylan detta idag, men han duckade, han svarade inte. Men eftersom Malin Larsson gjorde en sådan ansats att det var viktigt med en levande landsbygd och att Socialdemokraterna verkligen jobbar för det, så hoppas jag på besked från Malin Larsson istället. Tack. Tack så mycket, Malin Larsson, Socialdemokraterna. Tack, fru talman, och tack Staffan Eklöf för frågorna. Vänt skutan, ja, men det tycker jag absolut Socialdemokraterna har gjort, både under förra regeringen, det var där vi började vända skutan som jag sa i mitt anförande, både genom 75-punktsprogrammet som landsbygdskommittén jobbade fram och framförallt också genom livsmedelsstrategin. Här lyckades ju Socialdemokraterna faktiskt få en bred enighet här i kammaren för den här livsmedelsstrategin som är oerhört viktig för Sverige och svensk jordbruk framåt. Och det är ju så, vi politiker måste ju prioritera och fatta beslut, och sen så ska det ju självklart de beslut vi fattar också omsättas, och det ska bli konkret ute i landet. Och det är ju det som är det viktiga, och det är ju det vi ser också nu, tycker jag ändå att vi börjar att se resultaten av. Men det är mycket jobb som återstår, och det som är framförallt glädjande som man kan höra här idag är ju ändå att vi är ganska överens, många av oss, om att landsbygden är så oerhört viktig. Men då gäller det också att vi visar det i våra satsningar och beslut som vi tar här i kammaren. Tack så mycket. Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna. Tack, fru talman. Jag tackar för svaret, även fast det inte innehöll något svar. Jag är ledsen för det. För just på min fråga fick jag inget svar. Livsmedelsstrategin, ja, det är ett väldigt viktigt dokument. Och det är faktiskt första gången, det allra största värdet med den är att det är första gången som alla erkänner att produktionens, det är viktigt med en hög produktion i Sverige. Men som tidigare sagt så måste det bli verkstad av det också. Det har blivit ganska lite verkstad. Men jag återkommer till frågan. Jag vill verkligen ha ett svar på frågan. Kommer regeringen att räkna upp drivmedelsskatten efter årsskiftet? Det är ingen orimlig fråga. Vi sitter alla med budget här. Vi har alla kommit en bit på väg. Så en sån fråga bör ha utkristalliserat sig redan. Och jag hoppas på att alla människor som är oroliga ute i landsbygden kan få ett svar på det här och nu av Malin Larsson. Tack. Tack så mycket. Malin Larsson, Socialdemokraterna, slutreplik. Tack, fru talman, och tack Staffan återigen. Jag ska försöka ge dig ett svar, men tyvärr så kan ju inte jag föregå regeringen här och svara på vad regeringen kommer att göra med drivmedelsskatten. Sen gäller det att komma ihåg att skatten är ju en liten del av priset som står ute på tankarna när du tankar själv. Sen så kan jag tycka att det här är ju någonting man hör från Staffan Eklöf och Sverigedemokraternas håll hela tiden, att det är liksom skatten på drivmedel som är den enda alena lösningen för att rädda landsbygden. Och det känns som ett sätt att klamra sig fast och inte vilja följa med in i framtiden på något vis och tro att det ska rädda landsbygden.
Det håller jag definitivt inte med om, utan det är precis som vi socialdemokrater tillsammans med samarbetspartierna gör i januariavtalet. Flera olika satsningar på en bredd som gynnar hela landsbygden. Tack. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat. Och nu går ordet för replik till Magnus Oscarsson, Kristdemokraterna. Tack, fru talman. Jag var ju faktiskt, hade stora förmån att få vara med och förhandla med dåvarande landsbygdsministern om livsmedelsstrategin. Och jag kan säga att det var ju mycket ord naturligtvis, men det var viktigt när vi satt och förhandlade om vad det skulle stå. Och kan vi vara överens, och som någon var inne på, så har vi ju faktiskt tanken är att det ska över tid, oavsett vilka partier eller hur regeringen ser ut, så ska det vara så att säga ändå en röd tråd. Och vi pratar ju om att öka lönsamheten, vi pratar ju om att stärka konkurrenskraften och att vår självförsörjning livsmedel ska öka. En sak då som vi talar om där, det är ju det här med att regelverket ska minska. Och jag tänkte fråga ledamoten Malin Larsson om hur regeringen tänker i den här frågan just med att minska regelverket. Tack. Tack så mycket. Malin Larsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Magnus för frågan. Minska regelverket, regelkrånglet, det är ju någonting som vi alla tycker. Självklart så ska det inte vara krångligt för våra medborgare och för våra lantbrukare och så vidare där ute. Det ska vara rätt och riktigt, men det ska ändå vara lättsamt, och det instämmer ju alla i vad heter det, Riksrevisionens granskning också när det gäller landsbygdsprogrammet. Att vi har sett att det har tagit alldeles för mycket administrativ tid och börda. Och det kostar ju också pengar. Och vi vill ju att pengarna ska gå ut där de gör nytta, i myllan. Helt klart, så det är vi överens på. Sen exakt hur det ska gå till, det är ju flera olika delar och det hör till flera olika myndigheter och så vidare. Det här är ju en bredd ända ner till länsstyrelsenivå. Däremot när jag har varit ute och träffat bönderna när de har haft med länsstyrelsen att göra, då har de varit otroligt tacksamma och glada över den hjälp och stöd de har fått, och det har gått jättesmidigt och enkelt. Så det finns ställen där det fungerar väldigt bra också, och det är det vi får lära av och ta med oss. Tack. Tack så mycket. Magnus Oscarsson, Kristdemokraterna. Tack, fru talman, och tack Malin Larsson för ditt svar. Jag tyckte det var fint det som Malin Larsson talade om, att en ljusare framtid talade om för våra bönder. Och jag önskar ju verkligen att det är så, en ljusare framtid. Men jag märker inte av det, och jag, tyvärr så märker inte heller om många bönder som jag besöker en ljusare framtid. Utan det är fortsatt väldigt tufft. Vi ser ju fortfarande att ungefär 4-5 mjölkbönder slutar varje vecka på grund av att det inte är lönsamt nog. Och vi pratar om att, eller ledamoten pratar om att förut här i ett inlägg att regeringen har haft 75 punkter i landsbygdskommittén. Man pratar om att just livsmedelsstrategin är ju bra. Och det som upplevs är ju att det är väldigt mycket prat. Och väldigt lite verkstad. Och jag tänkte ändå fråga ledamot Malin Larsson igen där. Hur tänker regeringen genomföra det här? Och vilket tidsperiod pratar vi om? Är det inom ett halvår eller inom mandatperioden? Eller är det inom den här tidsperioden fram till 2030 det ska införas? Eller hur tänker regeringen? Så gott som ledamoten kan svara. Tack. Tack så mycket. Slutreplik, Malin Larsson, Socialdemokraterna. Tack, fru talman, och tack Magnus Oscarsson för frågorna igen. Och mycket står ju i januariavtalet som vi ska göra, och det är ju under förhandling. Men det vi har varit väldigt tydlig med, det är ju att januariavtalet ska genomföras. Och det håller vi fast vid. Och sen är det ju också, så kan jag ändå tycka, att Magnus Oscarsson och hans parti satt ju också vid regeringsmakten under många år.
Men då kom det inte fram någon livsmedelsstrategi exempelvis. Det lyckades vi med under förra mandatperioden när det var en socialdemokratiskt ledd regering. Så jag tycker att vi har tagit många steg, jag tycker att vi gör mycket. Och vi är ju helt överens om att det ska märkas skillnad där ute för våra bönder. Att det är de som ska märka det. Och jag tycker ändå att när jag är ute, de bönder jag möter, så får jag inte den här dystra bilden riktigt. Så att den kan jag tyvärr inte dela, eller glädjande nog inte dela, för att de här unga bönderna jag har mött som verkligen vågar satsa, de har framtidsvisioner, de har långsiktiga planer på hur de ska fortsätta och utveckla sitt jordbruk. Det är otroligt glädjande, och där gäller också att vi politiskt långsiktigt ser det här. Att det inte är något döttande här och nu, precis som jag var inne i mitt anförande, utan det gäller att se det långsiktigt, och det gäller att se vad framtiden har att utvisa och hänga med där också. Otroligt viktigt framåt. Nu är det sista här, och det är ju glädjande som jag sa innan också att vi tycks ändå vara överens om ganska mycket för landsbygden. Och precis som med livsmedelsstrategin där vi fick en bred överenskommelse, så tror jag det är viktigt för landsbygden också. Att vi tillsammans hjälps åt och gör det bästa möjliga. Då tror jag att vi kan lyckas allra, allra bäst. Tack. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat. Och vi återgår till talarlistan, och då är det Maria Gardfjell, Miljöpartiet, som har ordet för anförande. Fru talman, Riksrevisionen har ju granskat landsbygdsprogrammet som trädde i kraft 2014. Och vi har ju hört här från talarstolen flera partiföreträdare, bland annat från Centerpartiet, kritisera regeringen lite grann. Det kan ju vara bra att komma ihåg att det var Centerpartiet som hade landsbygdsministerposten när det här programmet utvecklades. På ett område tycker jag att Riksrevisionen uttrycker sig väl snällt. Det gäller bristerna i IT-systemet som Jordbruksverket utvecklat. Och det har varit försenat och det har brustit i funktionalitet, och det finns fortfarande lantbrukare som inte fått stöd utbetalda från 2015 och de kommande åren. De fel som har begåtts skadar faktiskt trovärdigheten för våra svenska myndigheter. Fru talman, det är kanske en bra fråga om man ska kritisera en revisor. Men jag hade faktiskt förväntat mig en något djupare analys och tydligare krav från Riksrevisionen på det här området. Det är ju ändå nästan en skandal att lantbrukare i Sverige inte fått ersättningar och stöd. Att vissa varit tvingade att uppta extra banklån för att klara sig fram till att stöden kommer att betalas ut. Och det, jag tycker att det är särskilt dåligt att inte naturbetesbönderna har fått prioritering i utbetalningarna. För att jordbrukspolitiken ska kunna bli en verklig kraft för omställning till fossilfritt jordbruk, så måste en mycket större andel än idag gå till landsbygdsutveckling, till miljöersättningar, till omställning till ekologiskt jordbruk och åtgärder med hög klimat-, natur- och miljönytta. Idag går omkring 80% av jordbruksstödet till cirka 20% av lantbruksföretagen. Miljöpartiet anser att direktstödet ska minska och att miljöersättningarna ska öka, så att ekosystemtjänster och insatser för biologisk mångfald belönas ännu mer. Vad gäller de ersättningar som är knutna till miljö- och klimatnytta är det viktigt att definitionen görs tillräckligt bra för att stödet ska få en önskad effekt. Och vi vill att det inom hela EU ska löna sig att ställa om från konventionellt till ekologiskt och fossilfritt jordbruk. Jag tänkte passa på att ta upp en frågeställning som jag ofta får som fråga av oppositionspartierna på högerkanten. Varför vill Miljöpartiet gynna ekologiskt lantbruk? Svaret är tvådelat. Det första är att eftersom livsmedelsstrategin pekar på att vi ska ha ett marknadsdrivet jordbruk, så är det ju ändå så att efterfrågan på ekologiska livsmedel är större än tillgången.
En ökad ekologisk produktion har goda förutsättningar att skapa ökad konkurrenskraft i svensk jordbruk och i livsmedelsindustrin. Den andra delen är att det finns en lång rad nyttor med ekologiskt jordbruk. Jag ska nämna några. Ökad biologisk mångfald, bättre för pollinerande insekter, inga kemiska bekämpningsmedel i brunnarna, viktiga klimatåtgärder, att bland annat avstå från konstgödsel och minskat behov av fossil energi, minskad risk för näringsläckage, minskad miljöpåverkan från import, starkare djurvälfärd, mindre problem med antibiotikarisker, betesbaserad produktion, viktigt för turism och gårdsbutiker, mer betalning till bonden, fördelar för arbetsmiljön, en innovationsmotor för hållbart lantbruk, med mera, med mera. Talman, nu är det sommar. Och vilken natur är väl mer förknippad med svensk sommar än blommande ängs- och hagmarker? Gullviva, mandelblom, kattfot och blåviol. Alla hittar man i hagmarkerna. Och under hundratals och faktiskt tusentals år har jordbruket skapat de här artrika naturtyperna och ett variationsrikt landskap genom odling, slåtter och bete. Och från 1950-talet så har jordbruket förändrats starkt på grund av externa energikällor och intensifiering. Variationen i åkerlandskapet har minskat för att möjliggöra för stora maskiner. Och de här förindustriella ogödslade betesmarkerna, de används allt mindre i produktionen. Därför har vi förlorat 98% av de slåtter och betesmarker som fanns i mitten av 1800-talet. Men det är i de här kvarvarande 2% av markerna som den biologiska mångfalden är som finast. Det moderna jordbruket erbjuder å andra sidan många möjligheter. Genom effektiva maskiner, bra transportmöjligheter, rationell djurhållning och så vidare och så vidare. Och miljöersättningarna och investeringsstöd till restaurering av naturbetesmarker är helt avgörande för att vi ska bevara den biologiska mångfalden. Och tack vare jordbruksstödet har vi kunnat hejda den här snabba förlusten av naturmiljöer som har försvunnit sedan 1950-talet. Jag har rest runt i Uppsala län med naturstiftelserna i Sverige. Och Upplandsstiftelsen har under de senaste 15 åren utvecklat samarbete med 144 lantbrukare och säkrat skötseln på 2700 hektar hagmarker och skogsbeten. Det här utgör hela 35% av Uppsala läns markareal med särskilt höga naturvärden. Miljöersättningarna har dragits med ett antal problem. Och det har ju minskat effektiviteten och ibland har det till och med skadat de värden som ska bevaras med miljöersättningarna. Och i den nuvarande stödperioden så anser Upplandsstiftelsen att, och nu citerar jag, att reglerna för miljöersättningar och restaureringsstöd försämrats så kraftigt att jordbruksstöden håller på att förlora sin funktion att bevara odlingslandskapets natur- och kulturmiljövärden. Och det här är allvarligt. Eftersom Riksrevisionen manar till oss kring strategisk analys och att verkligen satsa på prioriterade områden så har vi nu möjlighet att förbättra miljöersättningarna. Och det finns fyra avgörande krav att ställa på det här arbetet framöver. Dels att ersättningen till värdefulla naturtyper som bland annat är listade i Natura 2000 eller nationella inventeringar, att de prioriteras. Att ersättningen måste gå till rätt skötsel så att det inte blir fel åtgärder som görs. Att vi främjar en stabilitet i regelverket och en långsiktighet. Och här behövs ju bred politisk enighet, men det behövs ju också att man kanske ser till hela gårdens förutsättningar och inte bara en enstaka betesmark. Det krävs mindre krångel, enklare hantering och mindre godtycklighet. Och från Miljöpartiets sida så ser vi att det finns stora skäl att vi i det här arbetet framöver tillsammans säkrar odlingslandskapens höga naturvärden. Fru talman, låt mig bara avslutningsvis säga några få ord om hästnäringen. Idag finns det 360 000 hästar i Sverige. Fler hästar än mjölkkor. De flesta hästarna finns tätortsnära.
Hästsektorn består av företag, ideella föreningar, människor som har häst som fritidsintresse. Och de har en samhällsekonomisk omsättning på 46 miljoner kronor om miljarder kronor om året. 46 miljarder kronor om året. Och det är 30 000 jobb i den här sektorn. En halv miljon människor har hästsport som fritidssysselsättning. Och här tycker Miljöpartiet att vi verkligen måste stärka Sveriges samlade strategier för hästnäringen. Och det behöver göras med hästkraft. Så tack talman, jag yrkar bifall till betänkandet och önskar dig en glad sommar. Tack så mycket. Och på anförandet har replik begärts av Magnus Oscarsson, Kristdemokraterna, och John Widegren, Moderaterna. Och ordet går först till Magnus Oscarsson. Varsågod. Tack fru talman. Och jag tänkte ställa en liten fråga till ledamot Maria Gardfjell. Och det handlar ju om, jag tycker du tar upp om det här med ersättningar som inte kommer i tid. Det var väldigt bra sagt. Jag måste säga det, och det här att du pratar om att det är faktiskt en skandal. Jag håller helt 100% med dig där, med i den voten där. Det vi inte däremot är överens, det är som det verkar med Miljöpartiet inte vill ändra miljöbalken så att man klassar jordbruk som miljöfarlig verksamhet. Det står ju så idag. Och jag tror och jag vet att det här är väldigt bekymmersamt just att det står så. Jag hade önskat att få en majoritet i utskottet och att vi kunde få en ändring till. För att som sagt, det är många som är väldigt bekymrade av jordbruksnäringen. Att man faktiskt, när man går ut i lagården så man håller på med miljöfarlig verksamhet. Det är väldigt tufft. Så min fråga är till ledamoten. Vad säger ni om det? Varför säger Miljöpartiet nej till detta? Tack så mycket. Och det känns bra att bli tilltalad genom talmannen. Och jag vill erinra igen om att vi pratar genom talmannen. Det underlättar hela debatten för oss. Och då går ordet till Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, jag får också tacka för Magnus Oscarssons fråga. Ja, jag tycker verkligen att det är en skandal, och vi har lantbrukare i Sverige som är extremt uthålliga. Som verkligen har haft en stor också ambition att förstå att Jordbruksverket har haft de här problemen och står ut med det här. Jag tror inte många länder har så tuffa lantbrukare som Sverige har i den bemärkelsen. Men jag tycker att det inte har varit bra. Samtidigt så ska vi ju peka på att regeringen har ju verkligen de senaste åren uppmärksammat den här frågan. Man har tillskjutit medel till Jordbruksverket. 60 miljoner kronor extra har Jordbruksverket fått för att snabbare åtgärda de här problemen. Man har ju också tillsatt en styrelse för Jordbruksverket för att verkligen säkerställa att Jordbruksverket driver sin verksamhet på det mest effektiva sättet. Men jag kan samtidigt också förstå att när Jordbruksverket har gjort som de har gjort, en sån outsourcing av IT-driften, så kan det vara väldigt svårt att komma till rätta med de här problemen. Men jag tycker att det som är viktigast nu, det är att inför nästa programperiod så får inte det här skötas så dåligt igen. Det måste vi vara överens om. När det gäller Magnus Oscarssons andra fråga, fru talman, så är det ju ändå så att den tillhör nästa betänkande. Och då har jag i mitt dåvarande anförande tänkt att svara på den frågan. Så att jag tror att jag avstår att svara på den frågan i det här läget. Men du kommer få svar om du är kvar och lyssnar. Tack så mycket. Magnus Oscarsson, varsågod. Tack fru talman. Och tack Maria för ditt svar. Jag får väl... ledamoten, så här tänker jag så här. Att jag vill ändå försöka få ett svar på frågan. Därför att jag tänker så här att om ledamoten tänker sig in för de bönder som är ute i sin lagård. Och sen så tänker man så här att
jaha, nu håller jag på, om man säger en mjölkbonde exempelvis, så tänker bonden, nu håller jag på med miljöfarlig verksamhet. Det är naturligtvis inte, så tänker man ju inte. Utan, fru talman, man tänker ju naturligtvis att det här är livsmedel. Något gott och positivt. Jag får tillverka så att säga, mjölkkon här, ta fram mjölk som kan bli fil imorgon. Eller när det blir. Alltså, jag tror att det här är otroligt viktigt att vi faktiskt får en förändring. Så att om ledamoten någorlunda kan bara nämna någonting som ledamoten tänker säga till nästa, så tack för det. Tack då, fru talman. Tack så mycket, och då går det slutreplik till Maria Gardfjell. Varsågod. Fru talman, jag kan ge en liten teaser inför vad som komma skall. Och självklart är det ju så att Sverige har en fantastiskt bra miljölagstiftning på många sätt. Och en av de sakerna är ju det att vi verkligen säkerställer att de miljörisker som finns för mark, vatten och luft måste man verkligen sätta fokus på. Och det är onekligen så att både jordbruk och väldigt bra verksamhet som sjukvård och många andra saker är föremål för miljöbalkens krav. Och jag tror inte man ska sopa under mattan, fru talman, att även jordbruket hanterar stora mängder kemikalier, stora mängder gödsel, och det måste hanteras på rätt sätt. Tack. Tack så mycket. Och nästa replikskifte börjar med John Widegren, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det här med jordbruksstöden är ju som sagt, det är väldigt, väldigt bekymmersamt. Och jag hoppas verkligen när vi går in i nästa programperiod att vi ska komma ifrån det här. Så det blir ju en form av rättsosäkerhet för lantbruket att gå och vänta på sina pengar under en längre tid som man är har rätt till. Jag tänker hur det skulle vara likadant om statliga tjänstemän inte skulle få ut sin lön på 4 år. Det skulle ju se ganska illa ut. Det var egentligen inte det jag ville prata om, utan fru talman, Miljöpartiet vurmar ju för ekologisk produktion. Jag har all respekt för det. Jag skulle vilja att man väljer att vurma mer för den svenska produktionen. Det finns inget svart eller vitt när det kommer till ekologisk kontra konventionell produktion. De har sina fördelar, båda produktionssätten, och särskilt när de sker inom Sveriges gränser. Efterfrågan nämndes. Ja, den är faktiskt vikande i Sverige på ekologiska produkter. Tror du eller ej? Jag kan se mig själv som ett väldigt gott exempel. Jag brukar en massa naturbetesmarker där jag bevarar biologisk mångfald och producerar naturbeteskött. Jag är konventionell lantbrukare. Jag har konventionell odling. Och jag tror att jag bidrar väldigt mycket mer till biologisk mångfald än vad många ekologiska producenter gör i mitt närområde, tack vare det som jag håller på med. Det är dessutom så här att ekologiska producenter kan ibland använda sig av konventionellt utsäde när det ekologiska är slut. De kan använda sig av konventionell gödsel utifrån frigående värphöns eller frigående suggor eller liknande från konventionella djur i den ekologiska produktionen. Det är inte svart eller vitt. Vi måste lyfta blicken och börja prata om den svenska produktionen, därför den konventionella svenska och den ekologiska svenska är så mycket bättre än många andra länder. Och jag skulle vilja, fru talman, att Miljöpartiet vill ta till sig det här en gång för alla och inte sätta upp mera produktionsmål eller tack liknande. Så mycket, och då går ordet till Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, jag vill verkligen tacka för det engagemang som John Widegren har, inte minst när det gäller naturbetesdriften. Det här är ju ett oerhört viktigt område där svenska lantbrukare, både konventionella och ekologiska lantbrukare, gör ett hästjobb, fast det kanske oftast handlar om kor och får som betar. Det som är viktigt, tänker jag, när det gäller det svenska lantbruket är ju att vi får ett ökat lantbruk i Sverige och att vi verkligen tar tillvara de jordbruksmarker och de betesmarker och de slåttermarker som finns i Sverige. Vi har haft en stor förändring av det svenska jordbruket sedan 50-talet, och det nämnde jag också i mitt anförande, med en väldigt stor rationalisering av lantbruket. Det här har ju varit både positivt och negativt.
Och de ekologiska lantbrukarna är ju inte i genomsnitt mindre lantbrukare än vad de konventionella är. Men nu ser vi ju också att det finns ett behov av att stärka hela landsbygden och hela Sveriges lantbruk mycket. Och då passar den ekologiska driften ganska bra. Både lönsamhetsmässigt för den enskilda lantbrukaren, men också i profilen att kunna just stärka möjligheterna till lokala produkter, till koppling till livsmedelsindustri och småskalig livsmedelshantering. Och vi har ju i miljö- och jordbruksutskottet haft Eldrimner på besök, ju som visade att nu finns det en förutsättning att de små producenterna av livsmedel kan öka från 3000 till kanske 10 12 000 stycken. Och då kommer det behövas mer råvaror också. Tack så mycket. Och John Widegren, Moderaterna, anförde eller replik. Tack fru talman och tack Maria Gardfjell för dina svar. Faktum är ju att hästen är ett fantastiskt betesdjur också, som kan gynnas på de svenska naturbetesmarkerna. Och jag ser jättegärna att hästbranschen lyfts upp och kommer vidare. För det är som sagt vad, det är fler hästar idag än mjölkkor i Sverige. Och då behöver hästen hjälpa till på naturbetesmarkerna. Absolut. Fantastiskt djur att använda sig av i växelbetning med nötkreatur och får. Oerhört viktigt. Ja, det är bra med småskaliga livsmedelsförädlingsföretag och annat och att det blir mer och mer småskaligt. Men jag tror att det också är viktigt att vi pratar om det stora produktionsjordbruket, därför att vi kommer behöva bulkproduktionen också. Den kommer behövas. Jag brukar slänga mig med det här gamla uttrycket som LRF brukar slänga sig med, att vi ska på de kommande 40 åren producera lika mycket mat som vi har gjort på de sista 8000 åren. Och det är mycket mat. Och då behöver vi bulkproduktionen, men vi behöver ju ta vara såklart på de här små duktiga livsmedelsföretagarna också. Men vi behöver ha helheten. Och för vissa passar det väldigt bra att vara ekologiska och för andra passar det väldigt bra att vara konventionella. För min egen del som jag lyfte innan, så om jag skulle lagt om till ekologiskt, ja men då skulle jag ju behövt köpt in gödsel. Eftersom jag har mina dikor i ranchproduktion vintertid får jag ingen särskilt bra gödsel till mina åkermarker. Som är på, under odlingsåret sen. Ja, då ska jag köpa in gödsel istället och forsla den gödseln. En ekologisk gödsel. Jag skulle i och för sig kunna köpa en konventionell hönsgödsel och använda som ekologisk gödsel. Så att det blir komplext. Och jag tycker ändå, fru talman, att ledamoten Maria Gardfjell, hon bjuder till bra på svensk livsmedelsproduktion. Jag ser fram emot många kommande debatter om svensk livsmedelsproduktion. Absolut. Tack. Tack så mycket. Slutreplik, Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Tack fru talman. Och jag är så glad att John Widegren lyfter upp hästen också som ett betesdjur. Där behövs det en tydligare strategi som gör att vi kan se till att hästarna också används i betesdriften ännu mer. Jag tycker att det är oerhört viktigt att komma ihåg att vi måste arbeta nu för en klimatomställning också utav jordbruket. Och här kommer det bli en väldigt stor uppgift för oss i miljö- och jordbruksutskottet och här i riksdagen att ta fram nya idéer om hur det här ska gå till. För att om jordbruket ska bli fossilbränsleoberoende så handlar det ju inte bara om att ersätta diesel med andra typer av drivmedel. Utan det handlar ju också om att kanske hitta former för att konstgödselproduktionen blir fossilfri. Och kanske också i vissa fall att man byter ut konstgödsel mot naturligt gödsel som vi kanske hanterar och utvecklar på med ny innovation också och kan sprida på nya sätt. Så att vi måste miljöanpassa det konventionella lantbruket, det är alldeles nödvändigt. Och jag har ett brinnande hjärta för allt svenskt jordbruk. Var så säker. Tack. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och miljö- och jordbruksutskottets betänkande 18. Nej. Betänkande 17, Riksrevisionens rapport om landsbygdsprogrammet 2014-2020, har inga fler talare anmäld. Är debatten därmed avslutad? Svaret är ja.